Vi har ju vårt jubileumsår i år och därför står vi på stort med en trestegsraket. Det här är startskottet, det är Sjung Gospel med över 1000 sångare som medverkar och ska göra en jättecool konsert ikväll. Som ni hör nu så är jag på väg mot dem där de repar. Jag tänkte ta med er in och visa hur det ser ut. Jag står här med Hanna och Elin och men tjejer, hur tycker ni att dagen har varit än så länge? Jätteroligt. Det var första gången. Helt nytt och vi var lite skeptiska kanske. Vi är ju definitivt yngsta i vår kör. Har ni sjungit gospel förut eller var det första? Nej. Vi har ju hållit lite i kören då, men vi började ju i höstas. Och när ni säger kören, vilken kör är det då? Ja, det är vanlig kör. Vänersborgs. Vänersborgs, okej. Så det är väl vi och så är det morsorna egentligen. Okej, de har dratt med er. Det här är lite mer farthåll igång. Ja, fattar. Man är väldigt så här chockad när man kommer in. Vi kommer inte sent. Kommer in i början. Alla bara så här. Och då är det